Majans myshörna. Yeah. Idag är det 8 december. Men idag är temat julbaket. Jag bakade faktiskt igår då, men alltså, man har ju ändå sänt långt kvar. Julbaket är ju ganska viktigt på julen att man dör. Det liksom får upp stämningen som vi pratade om igår. Det är ju så att man får upp stämningen ganska bra ton då, förstår ni? Ursäkta bilden, jag vet för fan vad den har hänt med den. Men den är lite suddig. Jag ska se så ni ser min myshörna här. Den är inte så stämningsfull idag, men ändå. I alla fall, då är det ju så här då. Att när man julbakar så får man en känsla, en speciell känsla. Som får upp stämningen till nivå 10 liksom. Man liksom bakar, knådar degen, lussedeg, bli bli bla. Vad heter det? Rulla deg eller kavla degen. Och man liksom håller på och så sätter man de här formerna. Tjong, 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 drar av, äter upp. Tar de här och lägger på plåten. Alltså allt är ju helt stand up. Liksom det är det som hör till. Julbaket är bara inte så att man behöver förklara. Det är därför jag har det här temat att det står på schemat. Liksom, vad fan ska man ha ett julbak till om man inte har känslan upp? Eller vad säger du? Jag menar, vad fan ska man inte julbaka? Och nu har Maggan lite, fortfarande en liten klump i hjärtat från det där som hände igår. Men idag ska jag faktiskt berätta en nytt. Så skulle vara hemma hos en också en gammal kompis. Alltså var inte samma. Det var en som hette Krusbär Moberg. Han var en stilig make. Ända till det här hände. Jag skulle vara hemma hos honom. Vi var typ i ihop då. Ni vet, sån där cool grej. Och vi pussades en gång. Men det var inte det jag skulle säga. Utan det var då Krusbär Moberg. Vi skulle så här då. Hemma hos honom skulle vi julbaka. För att det var typ vår romantiska dejt. Julbaket, kavla. Liksom, det var så det var förr i tiden. Det var liksom dejten. Inte var att man åkte till Allum och shoppa. Liksom, man liksom. Eller typ så på bio. Det fanns väl inga tv-apparater då. Typ 200 år sedan liksom. Så det är ganska häftigt att jag minns det här. Men då var jag hemma hos honom då. Och så skulle vi julbaka. Men så skulle vi såhär. Först skulle vi kavla degen till pepparkakorna. Men det gick inte så bra. För sen när vi hade gräddat dem och allting var klart. Vi skulle äta. Och så märkte jag en väldigt konstig upptäckt. Det var ingen glasyr. Vi hade inte lagt på någon kristyr eller glasyr på dem. Såklart, man måste ju få måla lite juldekorativ. Annars blir det inte snyggt. Så som när ni jublar så gör man lite julkulor i olika fina färger. Grön och rosa och röd och allt vad det finns. Man kan ju sälja med egen. Då behöver ju inte gå och köpa en. När de kan göra en egen med lite socker och mjöl. Liksom gör en. Är det så svårt att fatta? Så då får du då liksom. Typ. Snodde några tuggummin om honom då. Då var ju besviken att man hade en sån pojkvän som inte hade glasyr på sina pepparkakor. Liksom, det var ju inte ljuvligt alls. Jag liksom, vi pratade allvar med den där grabben Krusbär Moberg. Liksom, jag sa såhär, bara chilla liksom. Okej, det ordet fanns inte då, men ni vet såhär. Ta det lugnt, grabben. Glasyr är det viktigaste på julen och det fattar jag inte. Nu pratar jag med en vägg nu. Men om vi säger att det här, den här grisväggen, den Krusbär Moberg. Snygg kille framför mig nu. Föreställ en snygg kille stå här. En snygg kille utan glasyr på sina pepparkakor. Stå där. Och man liksom bara, coolt. Ta det här, coolt. Krusbär Moberg, nu är det så. Att jag gillar den sak med dig. Då får man flytta över sig. Så nu tänker ju på honom nu. Men jag vill ju ändå. Vad då?
Du, Krusbär. Jag tycker inte om att inte du har glassyr eller kristyr på dina pepparkakor. Så jag vill nog inte vara tillsammans med dig längre. Och ni vet, killar, de är ju lite så här. Vad snackar du om? Fattar du infektivet eller? Man har glasyr eller kristyr på sina pepparkakor. Man går inte utan. What? Jag chillar lagom liksom. Du stod där och då kände man att han inte brydde sig om att jag var besviken. Han köpte inte lite glasyr eller dopte en glasyr och lite karamellfär och dopte lite grejer åt mig. Utan han bara... Silla. Nu var ju det här typ 230 år sedan, men det var ändå... Jag är besviken. Men ja, så ska vi prata då. Jag tar upp datorn och visar mitt rad. Vi är fortfarande myshörnan. Alltid som vanligt, men okej. Då var det ju sådär då. Ja. Vi stryker det. Krusbär Monberg. Jag tror han är död nu, men ändå. Vi glömmer det. För att julbakes, det är ju typ lussekatter, lussebullar, pepparkakor och sådana här mysiga grejer. Man bara luktar och känslan, det får ju upp stämningen. En viktig fas liksom, bara drar iväg, stämningen bara lyses upp. Så det är en viktig sak. Så säg det till er föräldrar att julbaket, det missar man aldrig. Det var typ allt för julbakstema. Nu ska vi öppna lucka nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5. Lucka nummer 8. Då ska vi döda då. Och först vill jag bara meddela om att i förra avsnitt skrev jag faktiskt, eller inte Zado, men idiot Isabel. Hon skrev 8 december, men det var 7 december. Hon har inte reda på sånt. Så vi får ursäkta, om vi kan ändra det så skulle det vara riktigt bra. Så det ska vi kolla. I alla fall, det är 8 december idag. Och nu ska vi öppna lucka nummer 8. Den där C-kalendern. Så hade första gången, den var inte så bra. Den ligger här slängd. Super Mario. Han var så vrädare denna gången. Som han inte har varit i spelen då, men ändå. Inte för att jag har spelat, men jag ser ju på honom. Han är en stilig make egentligen. Men han försöker nog bara få att folk att köpa sådana här stökar. Jag vet inte om han får någon skjula. Så i alla fall, 8, nummer 8. Där blir ju den med ett fint ställe där. Och så ska vi öppna den här då. Och jag zoomar in här lite kanske. Där ligger allt en chokladbit. Så här. Ska vi se. En ängel. Det var en full dag. Hoppas ni haft en bra dag. Jag för mig Magga. Ha det bra. 8 december.